Hej allihopa! Välkomna till en helt ny video här på min kanal. Det är den andra videon här och jag spelar med en vän. Men vi ska köra lite Funky Friday. Så är du redo? Ni kanske inte hör han, men... Ja. Han är i alla fall redo. Hej. Det är på ett nytt konto. Jag har ändrat settings så jag blir snabbare. Är du redo? Vi kan köra typ Accelerant. Vänta, hur stavar man det? Jag är så dålig på att stava. Vi kör bara expurgation. Nu kör vi. Jag vet inte vad det där är för sak. Och nej, jag har glömt sätta på ljudet. Snart. Okej, jag är sämre. Det är kinda jag med. Det känns i alla fall som det. Speciellt utan ljud. Åh gud, jag behöver ju ändra så jag har ljud på som ni kan höra. Vänta, vi kan behöva köra om. Jag behöver ha ljud på, liksom. Om ni har någon gång, om ni ser oss i en server, så kan ni äda i alla fall mig, för min vän vill nog inte att ni ska spamskicka friend request till han. Så snälla, gör inte det. Ja, men bara att inte jättemånga skickar. Men ni kan frienda mig hur mycket som ni vill. Vart är du? Hoppar du av taket? Ja, det gjorde du. Här. Kom. Vi går ner i Subway. Alltså inte. alltså en tunnelbana. Inte Subway. Matstället. Accelerant. Det är väl inte den. Vad gör du? något hände. Jag tror hon... vänta. Han skriver till mig. Vänta. Sorry. Okej, det blir inte med en vän. Kör jag mot andra personer. Vänta. Okej.
förlåt för det där. Jag kanske ska sänka ljudet. Men jag kör mot en botta. Så vi tar excellent. Jag vet inte om det finns massa kopior av den. Men... Three, two, one, go! Jag inte om mina settings jag haft det typ hela tiden. De var ganska sköna, men så den här blir sista för idag, men kanske imorgon och kanske övermorgon också. Och sen låter att jag är så dålig. Nu ska vi köra den sista låten. Men om något Funky Friday proffs vet vad det där är över min skärm. Ja. Ni kan gissa vad jag heter på Discord. Skicka ett meddelande. Eller i alla fall en friend request. Men ja, vad ska vi köra? Typ Devil's Gambit. Okej, jag tar båda. Jag tycker den här detektet passar bäst till det. Så det här blir den sista låten. Nej, sorry. Fel sida, jag ska inte vara så dålig. Så jag kör på fel sida utan att kunna ha chans att dö. Där. Start solo. Men alltså, fel. Förlåt att jag är så dålig på att väl ta rätt sida. ja. Nu. Rätt detekte. Okej. Det var jättelänge sedan jag körde den här låten. Men det här blir den sista för idag. Åh, jag träffar redan en. Vad dålig. Snart kommer jag dö. Eller? Kanske inte. Vad vet. Men ni såg väl att på den förra videon att
Vi tror att jag blev hackad. För någonting skrev automatiskt. Fast jag inte hade skrivit något. Så det är konstigt. Om ni har kört The Intruder. Brukar det hända. Liksom. Okej, om jag klarar mig. Nära. Nej, jag är död. Det känns bara som det. Eller klarar jag mig? Prenumerera och likea. Det skulle varit jättesnällt av er. Fyra missar. Väldigt dåligt. Men ja. Ja. Ja, tack för att ni tittade på den här videon. Glöm inte att prenumerera och likea videon. Ja. Hej då.